I veckans avsnitt får du lära dig hur du kan få in en bastrumma i en kompakt mix utan att för den saken skulle använda massvis med sidechain, kompression och sådana tricks. Och låten i veckans tips är en låt som heter Over and Done med Crash Darling. Finns som vanligt att klicka sig fram till och lyssna på i beskrivningen. Och det här är en låt som är lite åt EDM-pop-hållet sådär, med ganska många element och mycket trummor och sådär. Och jag tänker att jag kör en vända här från versen här, så du får höra de här trummorna. And every time I try to draw the line, you turn condescending. I thought that you would come around someday, but I was mistaken. Yeah. So there is nothing left for me to say, better to stay. Och det är ganska stora trummor, det är mycket som händer i hela, med mycket gitarrer och syntar och sådär. Det kan ofta vara så att i just trummorna att bastrumman kanske inte riktigt får plats, och då blir det ofta lätt att kanske sträcka sig efter någon typ av sidechain-kompression eller liknande, vilket ju absolut inte är fel, men ibland så kan det bli att man liksom försöker få plats med något som inte riktigt får plats från första början. Ett ganska stort problem med bastrummor kan vara att de egentligen är lite för långa för att få plats i arrangemanget. Och framför allt då kanske i basregistret där bastrumman krockar med basen. Så jag stänger av allting från bastrumman, alla pluggar och sådär. Och ta fram den här EQ:n då som är till bastrumman. Där det dels är skuret lite i lågmidden och diskanten, men också i den lägsta subben från bastrumman. Och innan så låter den så här. Så det finns ganska mycket, den är ganska lång den här bastrumman. Har kanske lite okontrollerad botten i nuläget. Så ta bort det. Och då har vi kvar det där. Då saknar vi ju helt plötsligt den här subben som man kanske gärna vill ha i den här genren. Och därför så har jag lagt till den här Bob som är en modul i från Mac DSP i den här 6060. Det är sån 500 plugin varianter där det finns många olika typer av pluggar som man kan lägga i samma instans. Och just den här Bob då har jag valt att lägga på då sub. Men som man då kan kontrollera mängden istället så att det inte är lika mycket som det kanske var innan. Och man kan också välja en frekvens som passar då, som lirar ihop med basen. Så utan. Och den är fortfarande ganska lång den här, men frekvensen är vald så att säga. Och för att rätta till det här problemet då med att den är så lång, så har vi en transient designer där man kan få mer attack och mindre sustain i den här bastrumman. Så jag låter den utan då och med. Och slutligen då lite EQ för att se till att förhöja de här lite lägre frekvenserna och få ut lite av den här kanske burkigheten fortsatt då. Och sen så ligger det också en gate här då som ser till att ta bort det allra sista emellanslagen. Så här låter det nu. Vi stänger av alla pluggar. Så då får man plats lite bättre med den här bastrumman i det ganska intensiva arrangemanget helt enkelt. Nästa vecka blir det fokus på trummor igen, men med fokus på hur du kan liva upp percussion med hjälp av delay. Och
glöm inte att prenumerera och klicka på klockikonen för att få en notis om när den kommer.